Nu ska vi tala om veckans nyheter. Det har kanske dominerat åtminstone mot slutet av upproret tystnad tagning. 456 kvinnor berättar om sexuella övergrepp och trakasserier inom kulturvärlden. Ja, och vi gästades tidigare den här morgonen också av tre skådespelare som vittnar om detsamma och som hoppades då på ganska rejäl bättring i samhället i stort men också i deras egen bransch. Vad har ni för reaktioner? Nej, men det är ju naturligtvis fruktansvärda berättelser, men jag är så himla glad att folk har börjat prata. Och jag tror att det är bra överhuvudtaget att vi förflyttar makten uppifrån och ner och så vågar vi säga det här har jag varit med om och vi vågar säga att det här, jag har ett värde som människa, jag ska inte behöva ta det här. Och så säger vi emot, det behöver vi göra mycket mer i Sverige när vi är ganska konflikträdda generellt och vågar inte säga emot när någon gör fel. Och så kan maktfullkomliga syn fortsätta. Kanske inte har varit så lätt att fortsätta säga ifrån heller där. Nej, man har varit längst ner i hierarkin. Nej, men det är klart att om man har en dröm att bli skådespelerska och kanske den drömmen går i kras om man säger någonting så är det klart att man håller tyst. Men det är bra att vi överhuvudtaget vänder hela kulturen i Sverige, att vi blir mer modiga. Det är vittnesmål om svinaktiga övergrepp, men det är också vittnesmål om uselt ledarskap. Mm. Mm. Ja, men det verkar handla ganska mycket om det. Det var ju någon vd för, om det var Stadsteater, som helt enkelt ställde sig upp och tog på sig skuld för att de inte hade varit tillräckligt noga med att hantera de här sakerna. Men man fick ju ändå en chock över de här berättelserna. Så det var ganska... Jag vet ingenting om teatervärlden egentligen. Jag går sällan på teater och nu kanske jag går ännu mindre ofta. Men det var chockartat det här. Men det handlar väl ganska mycket om arbetsvillkoren också i den här branschen. Alla är osäkra på att få fortsätta. Och så jag tycker inte att man upplever de här cheferna som nu har uttalat sig som ett pärlband. Att deras trovärdighet är ju inte speciellt hög. Eller vad säger du, Victor? Men det var ju en som ändå var noga i Aktuellt igår, tror jag. Och så sa det att... Han skämdes. Ja, men är det någon bransch där det här svinaktiga manliga geniet har varit väldigt omhuldat, till och med så att det har varit allmänt känt, så är det väl just i den svängen. Att säga att varför har ingen slagit larm tidigare, det har väl faktiskt, om man tänker på saken, så har väl de larmen, det är bara att ingen har tänkt på dem som larm, utan det har varit roliga historier. Och där blir ju ledarskapet, trovärdighet kanske inte den högsta. Man vet att den här kulturen finns och nu är man jätteförvånad att den också har fått konsekvenser. Fast det har inte ens bara varit roliga historier, det har ju larmats. Ja, men det har kanske avfärdats och tänkt att jo, men de är ju som de är. Och nu går inte det längre att avfärda. Det gör ju inte och det. Där är det stora förändringar. Mm. Ja. Jag fick en fläkt av att det här att man inte har lust att förhålla sig till den här typen av struktur längre. Att det liksom sprider sig till livet i allmänhet. Precis. Ja. Ja, men har du någon känsla av det? Jag hoppas att vi vågar bli modiga. Att våga... Liksom, ja, men som en snöflinga är ju väldigt skör när den är ensam. Men när snöflingor håller ihop så är de superstarka och blir snöbollar. Och jag tror att om vi människor vågar hålla ihop och stå upp för vårt eget värde och säga ifrån, i alla lägen så ändrar det hela kulturen i Sverige. Och jag tror det är bra. Det här möts det faktiskt där. Ja, jag tänker också att det på arbetsvillkoren. Äntligen ett kollektivistiskt uttalande från högerkanten. Det var jättevackert sagt. Snöflingarnas fackföreningar har slagit till igen. Jag tror faktiskt att Göran har en poäng där. Att det är branscher vi pratar om här som har väldigt... Ja, men du har några få som är väldigt uppburna och som är väldigt säkra i sina positioner. Och sen ett stort... proletariat blir fel ord, men prekariat kanske, med tillfälligt anställda personer som inte är osäkra på kommer jag få komma tillbaka nästa dag. Det är väldigt lätt att göra sig av med obekväma människor och då är det klart att förutsättningarna för att säga, kan man då lägga, nej, ja, men det kan vara en förklaring till varför man har dragit sig för att ställa till en scen. Och man kan då lägga till att just kulturpolitiska satsningar, det har blivit tuffare på väldigt många teatrar alltså där under de senaste 10-15 åren. Det är inte precis så att stat och kommun har öst pengar över verksamheten. Det är ju det de har gjort, de har öst pengar över kultursektorn. Nej, det har de inte gjort. Där kan vi tala om en annan.